Hej mina vänner! Det här är en tävling som vi hade i höstas där man kunde vinna en plats i en fiskebåt antingen med Håkan Fransson eller med Alexander från Leach. Hela tävlingskonceptet är baserat på att du som kund ska få möjligheten att uppleva ett tävlingsögonblick med några av de mest rutinerade sportfiskare i Sverige och självklart får du det kommenterat. Det här året så vann två team från Västervik ironiskt nog. Jag höll på att ljuga för er. Det ena teamet känner ni redan väl, det är Adrian och Jonas från Team Abu. Som hur de blev dragna är ingen som vet. Det finns live på kamera om du inte tror oss. Det andra teamet är Team Fishing Day som även de kommer ifrån Västervik och inte alls heller främmande för sportfiske. Varje år så kommer vi göra någonting sådant här för dig som kund. Förhoppningsvis så är det du som vinner nästa tävling. Jaha, vad tror ni Fransson och company? Jag tror att andra teamet är riktigt heta idag. De fiskar bra på Pike Open så de borde vara bra idag med. Tror jag i alla fall. De kommer få stryk. Stryk? Jajamän, det ska jag se till. Och grabbarna i Leachbåt då? Ja, jag har aldrig fiskat här. Så som vi sa. Det är ju ingen av oss som har gjort det egentligen. Ja. Vi kommer känna oss för så får vi se. Ja. Men jag tror att det kommer bli mycket grundfiske. Det var vi tror. Det är väl planen i alla fall. Sen hoppas jag att min båt går 2 knop snabbare än deras så vi hinner fram till första spotten. Jag har bantat hela natten nu. Vi lägger oss i för. Jag tror att han kommer åka längre bort än vad vi börjar. Ja. Vi kan alltid åka bort till dem sen om vi känner att... Men men vi kör planen som du känner för det. Det här kommer inte bli lätt för Alexander. Håkan är en ofantligt rutinerad gäddfiskare och han kommer få möta honom på Håkans hemmavatten. Gud vet hur många pass han har ute på de här grynarna. Men som sagt, Alexander är ju Alexander. Så man vet ju aldrig, han är ju trots allt en storfiskexpert. Roxens fiskevårdsförening samordnar fisket, förvaltningen och fiskvården i sjön Roxen. Minst 50% av kortförsäljningen från Roxen kommer att gå oavkortat rakt in i åtgärder som kommer att gynna sportfisket i framtiden. Nog snackat, låt oss dra igång den allra första kundkampen. Leach verkar ganska snabbt att hitta till sin spot. Ska vi se. Fan, det är redan jävla algblom nu. Alltså. Det är ju helt stört. Nu? Det är helt skada. Ja, det är sjukt alltså. Det ska vara 1,7 meter. Men nu börjar det komma. Vi börjar här. Ja. Och sen, för det börjar komma lite grejer. Får vi se. Fan, får du ner den här? Jag börjar med en liten jigg. Hur fan får du ner den då? Ja, det är bara... Det är en sån här... Det var för jävla enkelt. Tur att man är förberedd. Det är ju badväder i alla fall. 21,4 grader i vattnet. Lite lagom. Ja, hett ska det vara. På tal om hett. Undrar om AB-båten har hittat fram till sin spot. Jävla stabil båt kändes. Ja.
Riktigt skön. Den här ska man åka till Gotland. Det vore något här, som sagt. Då ska vi se. Jag fäller upp hoven direkt nu, för det här känns hett. Det kan nog hända någonting ganska omgående, tror jag. Om Gud vill, som jag brukar säga. Ja, det är klart han vill. Det ligger någon säkert här. Jaha, var befinner vi oss nu då, herr Fransson? Det här är ett sund där vattnet från alla åar, både Stångån, Svartån och Motala ström, går ihop här i det här sundet. Det blir väldigt syresatt vatten i den här värmen. När vattnet strömmar här igenom så är det här en plats där som är bra för gäddan att stå på. Så det är här vi börjar att fiska. Så ska vi se om grabbarna kan reda ut det här. Men det tror jag säkert. Och det är bra att hålla lite fart på betarna. Ja, det var det. Det är bra att veva på. Ja. Det är 6 meter djupt här. Vi kommer snart fram till heta ställen, som sagt. Innan stod de ju ganska mycket, när jag fiskat här har de stått ganska mycket uppe på stenarna och grunt. Men nu har det gått någon halv vecka och det har varit så här varmt, så tror jag att de kan ha gått ner. Det är mycket brax här ute också. Sist var de uppe i ytan här då. Ni känner inget? Nej, inte någon brax. Jag vet ju att ni kan fiska, så det är ju en fördel här. Det kommer snart. Va? Ja, det kommer snart. Ja. Ja, det kan de. Men det kan även herr Leach. Inga monster, men... Men det är en typ av 8-90 fisk. Det är lugnt, det kommer. Är du med? Nej, de var inte så. Ja, men det är ju... Första fisken heter första fisken. Och utåt med. Fan, går grynan utåt då? Ja, men det är... jag tror att den går åt bägge. Det är därför jag ställde mig i mitten. För jag... det är säkrast när man, är... när man aldrig har fiskat. Kom igen, lille damen. Jag säger det, sommargädda när det är så här, det är inte ens roligt alltså. Ja, men de är ju helt... Kolla, man kan ju inte ens få en nackgrepp på den. Lite för att mäta den. Ja, men jag mäter den snabbt. Då har vi... Jo, det är en 80 fisk. 80. 80. 80 fisk. Fluga i munnen. Kör du tung kula eller? Nej, 10. Vad börjar? Det var precis det vi ville ha. Ska de bara bli tecken större på fisk? Jag är inte van att fiska så här, du vet, på... Nej. Sommaren. Nej. Jag, alltså... Det är det som är, du ser, den gav sig, alltså även fast jag håller i den. Jaha, Abeduon, hur startade er fiskehistoria egentligen? Adrian och jag började fiska ihop när, det var innan han var 6 år. Så följde han med mig och en kompis ut och skulle fiska gädda en höst. Kallt var det. Och Adrian lyckades ta varenda i båten som tog en fisk den dagen. Och efter den dagen så... Som i alla fall. Så har jag inte fått fiska själv den här dag, och det är jag glad för. Så vi, sen nu 9 år ungefär tillbaka, så fiskar vi en gång i veckan i snitt per år. Vinter som sommar. Och vi fiskar som sagt, vi fiskar mest skärgård. Vi bor i Västervik, så att Gamleviken, Gudingen och de vatten som är nära där då. Men ingen insjö? Nej, sjö är ju inte det som vi är vana vid. Där fiskar vi i Kauai. Vi lägger ett pass per år ungefär i sjö. Så att det där är ju jättespännande att få testa och... Fiska lite sjö? Fiska sjö igen. När vi brukar komma till nytt vatten så brukar vi oftast börja med att vi sakfiskar. Att vi fiskar stora ytor snabbt. Ungefär köra ganska högt tempo och sen bara kasta. Och även prova allt från vassar till stenar, djupare, ja. Allt som gäddan kan tänka sig stå på. Så det är så
Så brukar vi sökfiska, men idag kan ju Håkan vattnet så att vi kör på anställd. Ja, det är ganska bra. Det är ju vettigt som sagt. Här är det mycket plattfisk idag. Vi kommer köra de här grunderna som ligger här ute och på kanterna av dem. Det är där jag tror vi kommer hitta gäddan. Det enda som kan vara jobbigt idag är om fisken på grund av värmen har bestämt sig för att gå ut och ställa sig var som helst på slätbotten, att de går ut på 4-5 meter, då får vi problem så att hitta dem. Då måste man i princip börja leta betesfisk och sådana här grejer då. Det är mer knepigt. Men jag tror att de fortfarande är kvar. Är det 90 centimeter? Nej, kanske inte 90, men 80 kan det nog vara. Och min rulle sitter löst, fan. Spelpäll? Ja, skruva åt rullen. Den bara vinglar fram och bakskotta. Nu driller jag här. Släpp. Humle och dumle på fisken till. Ja, men den där. Oj, kan du få den till mig eller? Ja. Ja. En bra start. Nice. Bra. Bra, Adrian. Börja fint. Fick du känna på en riktig roxenvarg? Ja, fy fan. Hugga hårt eller? Hyfsat. Hyfsat hårt, ja. Jag sa ju direkt där inne på mot det grunda. Ja. På kanten så tog den första kasten. Ja, det är i alla fall en 85, va? Ja, nära det i alla fall. Den måste vi regga så att de andra sek fiskar. Dubbelstinger, så jag. Ni löser det, va? Så tar jag en till så länge. Så. Mörkig. Ja, min granglutriga. Då tar vi upp plankan. Får du fram den där? Lite bäst. Det är en bra fisk. 90 centimeter. Ja, härligt. Ja, bra start. Ja. Härligt. Snyggt. Det är bra att inleda med 90 centimeter. Nu får vi... Kommer Adrian. Härligt. Det börjar bra för Tim Abo och herr Fransson. De startar kalaset med en 90-plussare. Hej på hej med. Så där. Bra, nu kör härlig, vi. Härlig start. Fler. Bra, fler gädde. Jäklar. Nu fiskar bara rätt upp den här. Ja, nu är det lite lagom djup. Mm. Ja! Ja, bra. Så. Med. Oh, yeah. Oh. Fan vad gott. Oh, yeah. Tack så mycket. Jag gjorde sådär bara för att så slipper det. För det är så jävla djupt. Tappar du den? Nej, för fan. Han höll på. Hängde kok. Har vi någon... Tång är här. Gott. Bra jobbat. Leach-grabbarna nöter på med resultat. Väldigt imponerande med tanke på att varken Alex eller de andra grabbarna någonsin tidigare fiskat i sjön. Ja, men då är vi igång. Ja, bra. Ja, bläder. Vi går och börjar. Ja, de är... Precis när jag skulle ta den här så bara spottade den här. Ja. Nu är det bara att vi ska få några... Ja, lite storlek. Ja. Bättre size. Men det är, jag har pratat med några som har fiskat här. De säger att får man bara fisk så står det stor fisk med en... Ihop med dem. Ja. Ja. Och sen sa de, träffar man rätt grynna så ja, då kan man få liksom 10 meter fisk på. Sen det här vädret kanske inte är helt 100. Ja, jävlar! Var den bättre eller? Nej, det var ju samma storlek. Ja. Jaha, vad tycker du om det nya kittet du fiskar med då, Fransson? Fan, vilket jävla skönt sätt det här var. Gator Big Bait med Shimano Tranks. Vilken jävla produktplacering. Vi plockar fett idag.
Oj. Det är en fin, va? Ja, det är den. Jag faller inte över 90. Jag sa ju det. Vi får lita på pappa. AB-familjen. Det rockar alltså. Smack i backen. Vilken fröjd. Fasen, så roligt. Kul att fiska gädda. Det är bara att Jonas och jag måste ha lite mer hugg också. Ställningen hittills är 280 cm för upplev och 227 för leech. Men än finns det väldigt mycket tid kvar. Än så länge är det bara tre fiskar inrapporterade. Hur tror ni det har gått för det andra så länge? Fisk har de nog fått. Det tror jag. Det tror jag också. Ja, det är nästan garanti på det, känns det som. Hemmavatten och allt. Det... Ja. Men det är det som är... Ja. Vad han har... Alltså, vad han vet, det är att om han kommer till ett ställe... Ja. Så vet han om det är hett eller inte. Det vet inte vi. Nej. Jag har ingen aning om det är hett eller inte. Alltså nu har vi fått. Men det avtog ju längre upp vi kom på. Ja, vi kanske skulle drifta tillbaka lite. Ja, men jag tänkte att vi åker hela och sen åker vi tillbaka på andra sidan. Ja, grabbar, det är min själv dumt att lämna en produktiv plats. Fan, om det var ett tailbett där. Måste det vara. Oh! Den var lite bättre. Ja. Fan, bara tailen, vet du. Bara i tailen. Den var bättre. Förbannat. Jag såg spöbörjet. Det är bra. Det här var bättre. Satan. Jävlar vad en hugg. Inga svordomar, förlåt alla som kollar det här one time life. Men hårda bud. Den där var bättre. Det var ett bra hugg. Jag såg spöet hur det böjdes. Satan var det. Vad är hemligheten? Det fiskar med AB-produkter. Alltså spörull. Det gör jag med. Jag har ju bara haft ett hugg. Jag är bättre med AB-produkter än vad du är. Där! Bra. Bra, inte lika stor som Adrian, tror jag inte. Men... Nej, är det en sniper skiter vi att ta med håven. Ah, sniper kan inte vara. I så fall en stark. Nej, det är en jävla godkänd sniper. Fisk. Det är en godkänd fisk. Jag ankrar. Där. Det är bra. Det var i alla fall en bit över 80. Där satt den. Du kan fiska, Adrian, för du är het. Så hjälper jag Jonas. Ja, viktigt. Missen. Så gör vi. Gott. Ja, det var skönt. Jag behövdes. Den kommer sakta men säkert. Syn att du tappade in där, Adrian, annars hade det varit gjort nu. Den kan ha varit bra, tror jag. Alltså. Men den blir 85 cm. Ja. Det är bra, ja. 85 cm. Äntligen så satt den. Först en miss och sen boom. Gött. Gött, Jonas. Så ska det se ut. Jaha, låt oss se över i Leechs båt. Var den bra också? Ja. Vad fan gör han? Ninja. Helvete. Kappa av tailen. Ja. Nej, alltså, tog tailen är för stor alltså. De kommer ju oftast när du kommer till den här båten kommer de underifrån. Yes. Bra. Nej, jag tar. Gött!
anabola gäddor. 4 meter. Ja. 73. Bra. Bra jobbat. Det var nog den som du hade. Ja, jag tog det med. Alltså det känns som man höll sig där och du kastade. Den var på 2 gånger på mig också. Det känns ju bara som vi får på guld. Guld, ja. Ja. Ja, en fisk till grabbar. Så fyller vi papper. Sen får vi jobba upp snittet. Ja. Det räcker garanterat inte mot den där jävla minken Fransson. Nej, precis. Ja, det ligger en hel del i det du säger där, Alex. Håkan är en ytterst giftig fantom, speciellt när det kommer till pelagisk storhetsfisk. Det här är egentligen en godomlig fiske, tycker vi. Ja, som är vana med ett helt annat skärgårdsfiske. Man får jaga i timmar innan händer någonting. Ja, nej, det här, men det har ju ändå inte gått igång. När det är riktigt bra här, då är det ju sinnessjukt bra. Alltså det där är ju sjukt. Det har inte kommit igång än. Eller som paradiset för oss. Ja. Fiska mitt. Där. Oh, den är fin! Nu har vi han. Där, där. Håvar du av den? Nu är, jag vet inte hur han sitter. Jag tror vi har den här. Jag tror vi kan ha en metersfisk här. Nej, nej, det är det inte. En 95 i alla fall, va? Ja, den är närmare meter. När de inte tror det, då vaknar gubben till liv som Tobbe sa. Där satt han. Snyggt, Håkan. Gött, va? Ja. Åh, vilket visuellt hugg det var. Jag ser McAvayden komma insimmande och sen i spinstoppen så kommer han bara och tjafsa på. Det var gött. Den slog till ja, när jag drog. Så du, ser du vilven bakom? Vi ska bara ankra här. Den här gäddan är lite skum. För den har en boll mitt i huvudet. Ja, kanske har varit med. Ja. Där vänder den. Du tappar inte, va? Så. Jävla nice. Snyggt. Du, ska du hålla? Du kan hålla igen. Jag kan hålla i huvudet. Men den är rätt lång, va? Ja, den är metvis. Ja, till och med 101. 101, ja. Ja, är det klart, eller? Ja. Ja. 101. Snyggt. 101 centimeter. Och Håkan visar tydligt att Alex oro inte kommer från ingenting. Fyllt pappren också. Fan, vad gött. Vi har fyllt pappret nu, gubbar. Ja. Ja, så jävla gött. Och vi har över 90 i snitt nu. Ja, det är härligt. Fan, vad bra. Smiska på, gubbar. Vi fiskar. Allt vad tyget håller. Jag var tvungen att sätta på den gamla goa hybriden. Vad händer det? 101 centimeter. Tog på en gammal trotjänare. Mac Hybrid. Rasselfantomen. Ja, han har många namn. Men man måste, som Tobbe och jag har kommit överens om, man måste verkligen kunna konsten att jinxa hem en makrajbrid. Det kräver sin kar. Men träna 1000 timmar så sitter det. Och jag var nervös att den här värmen skulle ha satt sordin på alltihop här, men det kom på skam. Tänk om vi kan få en 115, men det vore fint. Oh. Då får han något att bita i den gode läxingen. Vi får se hur den sitter, annars tar jag den bara i nacken. Ja. Den är lite större, jag tror det är vår största. Ja, det är det. Det är det. Ja. Bra. Gött. Bra. Gött. Mycket bra. Ja, den här tog på en gatorgram. Anaconda brukar jag ha bra fiske på vid Grynne. Så. Måste blöta den här. Annars mår den inte bra. Åttiosju. Gött. Ytterligare en fisk för Leach. Men det är nog dags att börja slipa på snittet om man vill vara med och leka med herr Fransson och AB-duon. Ja,
hugger i alla fall. Mm. Så. Alex sa till mig att han skulle fiska vid ett ställe som heter Vibyskär och innanför i de domänerna. Och det är ett kompetent jättebra ställe, så har han fått till det där så kan det ha gått riktigt bra för dem också. Men sen gäller det här att försöka få metersfiskarna, och det är om man lyckas med det, eller om de får mycket 80 fiskar, då är de ju inte på rätt ställe. Så vi får se. Var det en snipe, va, eller? Jag vet inte, jag såg bara... Stjärtfena såg liten ut. Ja. Stjärtfena såg liten ut. Ja. Var den liten? Såg han lite liten. Den där är längre det än 85. Det kan vara, den är längre än 85. Har du startat kameran? Ja, den. Är du med? Den sitter dåligt som fan. Jag försöker dra han rakt i hålen. Bra! Yes. Härligt. Härligt. Lossna, perfekt. Ja. MacHybrid-mannen slår till igen. Vad fan, är det 90 edda eller? 94 centimeter. Ja. Hallå, herr Jedda. Hur har du det nere i värmen? Ja, det är bra, men nu vill jag simma tillbaka snart. Han var en fin gädda, men vänner. De var välmatade för dem. Ja, man har ätit. Vad var det? 88? Ja. Nej, det är bara 85. Ja, ja. Har du? Jajamän. Vi slänger i den här sprallige gynnaren. Den var ganska fet. Ja, det var ett hårt hugg också. Ja. Tack ska du ha. Hej då. I want to touch. Vi lägger upp en bild på Adrian Spike Knackles, så får vi se om de andra ser det och vad de tycker då. Det är alltid gott med lite hets. Låt oss kolla om vi kan få några reaktioner från Leach båt. Blodiga fingrar. Ja. Vem hade blodiga? Adrian. Det är riktigt jävla långt inne. Ser det ut som att det kommer någon kant? De kör ju fram vikfiske. Mm. Det där är ju inte grundfiske. De är ju inne i viken. Ja. Ja, men fan, vi har ju inte haft någon kontakt med något grund på grynnorna. Så. Vad sa du? Vi har ju inte haft någon kontakt på, ute på grynnorna så, när det har varit grunt. Nej. Liten. Men då var det fiskar också. Ska du ha hjälp med den eller? Nej. 71. Vad fan, det var ju ett hugg vi ville åt. Ja. Lite... Jag kommer inte ihåg, då petade vi botten 68, eller vad fan var det? 69 tror jag. 69 var det. Nej! Oh, det där var en bra fisk. Och säg att vi har en sån grynna här, för den där var bättre. Det där var en riktigt bra fisk. Åh. Fan, åker de eller? Känns som de åker bortåt. Håll koll så att de inte åker hitåt. Det har varit jävligt att hitta dem. Då kan jag säga det. Jag har ingen aning. Det värsta är att man vet ju inte hur de har fiskat. Nej, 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 nej. Blodiga fingrar räcker med en gädda. Det är ingenting. Men jag vet ju, han kan ju det här som... Om det är hemmavatten. Ja. Mer eller mindre. Han är lite här med, va? Ja, han guide upp i en 118 för, vad är det, för en vecka? En och en halv.
118 guidecentimeter, inte illa. Jaha, upplev leder med 475 cm mot Leach 389. Än är det en stund kvar på dagen och båda lagen har fyllt sina papper. Vad man ska göra nu, det är bara höja snittet. Jag tar den. Ont litet. Ah, det var där igen. Kolla nu om, är han där? Ja, han är där. Ja, han vände. Eller han efter. Ser du? Ja, han försöker. Han missar. Det är ingen Han har en böld också. Ja. Han bara simma och liksom dutta på honom. Han ville smaka tiden. Ja, det är, man har ju lärt sig. Det är omöjligt att göra mothugg på dem. När de gör sådär. Det är bara helt hopplöst. Ja, det kändes som man bara puttar på betet. Jaha, nu hamnar jag i helt rätt läge här. Nej, ja. Men nu, alltså det jag pumpar in i den där gattet. Ja. Men det kan ju vara så om de har gått ut här, men det här är bra läge här alltså. Bra, bra. Står den här utanför? Det var en tång här. Mm. Den är inte jätteliten va? Eller är det jag som har synskada? Jag tror inte den är nog inte. Ingen 90 plus liksom. Det är så jävla stor den väl inte eller? Den är ju ganska lång va? Är inte det? Är den stor eller? Ja, kanske. Så här eller? Ja. Lite där. Vänta lite uppåt. Där. 90. Ja, ah, en uppgradering va? Ja. Härligt gubbar! Fan, vad heta. Det är uppdatering på uppdatering. Är min själ inga dåliga fiskare vi har med i kungkampen detta året. Vår status för dagen är än så länge hyfsat bra fiske. Eller ja, det är jävligt bra jämfört med vad vi brukar ha i skärgården. Men hyfsat in lite Håkan då. Men minsta på 90, största på 101 eller 102? Ja, 101. 101. Så att bra snitt, men några till behövs. Och dagens beta är Mac Hybrid. Dock den största har ju varit bäst egentligen. Men jag kör liten och ni två kör stora va? Ja. Så att nu tar vi dem. Nu tar vi dem, ja. Är det lugnt? Oh, jävlar. Ja, nu är det lugnt. Där låg en del. Oj. Vad fan hände nu, din dumma jävel? Vill han inte gå upp eller? Nu? Jo. Det var jag som råkade. Jag glömde ju ta upp. Och så kom vi in på lite grundar. Alltså han högg i det här. Tur att man har hotell då. Hur djup kan det ankra den där? Jävlar! Ditt jävla... Det var en bra hugg. Och du ser, här har vi... Här driftade vi sist och vi fick ingen fisk. Nej. Just här. Jag tror att det står mer. Helvetes jävla fan. Det här var ett bättre hugg, det kändes. Mm. 50 jävla bommen. Vad i helvete? Det finns ju inte på kartan att man har varit med om det innan. Nej. Ah, upp på huggen igen! Oh, ser du han? Ja. Den där är... Nu, släpp den där. Den där är den förbättring där är, alltså. Ja, lätt. Ja, det är han. Släpp ner den. Vad gör han?
Och så kommer jag framifrån nu. Ja, kom där. Sök och ta den. Gå upp. Vad fan håller han på med? Det är helt otroligt. Åh, herregud. Nej! Där har du veven med då. Jävlar det. Där sitter han. Bra. Vad var det? Är det bättre eller? Han kämpar ju i alla fall. Ja, men det kan vara bättre det här. Fan, det är så jävla svårt. Ja, det är följe. Simma mot med den jäveln. Eller har felkokad eller? Nej. Det är en liten. Ja, det är en liten. Ja. Jag tar upp den själv. Ja. Nu hoppas vi att Leechs tur verkligen vänder. Men om man går på rutin, hur gör man då, Håkan? När man fiskar på grynnor och såna här platåer så är det väldigt bra om det är gräs på dem också. Det är en förutsättning egentligen för att hitta gäddan. Gäddan gillar att stå gömd i gräset och kika utåt. Och ta de fiskar som passerar förbi då. Så hittar ni gräs så är det oftast borgar där för succé då. Gräs ska det vara. Mycket gräs. Sallad. Det är gott. Sallad är gott. Oh, jävlar, där hade den nu. Vad fan, jävlar. Det kan vara samma firre. Det kan väl stå flera stycken uppe på flaket då. Det är också den där tog inte ord krokar tror jag inte. Det är bara så här svittar typ. Hade du också? Va fan, det är omöjligt att kroka dem. Ja, de sviktar det. Det är min sviktar. Det är tre hugg nu på kort tag. Ja, men jag ska se om han är efter igen. Kolla min krok. Jag fick ju slackhugg. Ja, hur kändes ditt då, Adrian? Min bara så dunkade till en gång. Då kommer mitt svarta bete och... Va fan, sen tar de inte upp. På för. Jag har syrvassa krokar för det är viktigt att känna. Ja, det har jag med. Nya. Det är någonting lurigt. De vill inte riktigt bita. Vem vinner? Jag kommer bara och mysa med dig, Håkan. Gör det, du är välkommen. Trampa inte på dosan vad du gör. Nej då. För då kommer jag få ett sånt tokspel så du anar inte. Dra fast den nu. Nu har vi den. Oj. Den är bra. Släpp bara. Den är bra. Den är bra. Jag håller ner den. Håller du ner den? Ja. Jag vänder upp den. Ja. Yes! Ja! Bra, gubba. Så jävla gött. Vi sa ju det där, Jonas. Nu kommer jag igång sen. Lite hån ska du ha. Jag är lite sen. Ja, det var skönt. Jesus. På svarta betet. Vilken jävla grej. Är det metfisk eller? Ja, jag tror det. Ja, närmare det. Meter i alla fall. Ja, det är metfisk. Det är det. Nu har vi klivit över 5. Nu kan Alex åka hem. Ja, fy fan. Den satt den. Åh! 99 är den. Ja, när den är 99 ja. Så är det ju en jättebra fisk. Ja. Jag bara gratulerar. Abu över 5 meter gädda. Kan det vara så att Håkan verkligen kan det här med gäddfisket på roxen in och ut, eller? Nu. Det där var skönt. Äntligen. Var det 99? Ja. Nära meter. Men det är bra, det är bra. Vi behövde det. Vi behövde verkligen den fisken. Bra där, Jonas. Men det känns ju inte som att ni är riktigt färdiga än, va? Nu jävlar, nu gäller det. Nu gäller det. Oj. Det är den store. Ta han. Fan! Ja! Bra! Där har du han! Vilken jävla fisk! Släpp inte den där hoven, men jag visste att det skulle hugga en stor! Fy fan! Nötningen gav resultat!
Bra, Adrian! Ja, Max Robby. Härligt! Det är en sån tia. Vilken jävla ross! Här kommer. Fy fan, jag såg på spökröket att nu är det allvar av alltså. Nu är det färdigt allt här. Håkan och AB-duon har en riktig buffel till gädda i hoven. Vilken underbar spinnfisk och återigen Håkan Fransson. Låt oss se hur lång den här fisken kan vara. Nej, inte så värst. Nu är det bra. Oj, oj, oj. Vad rör du uppe? Så. Nu. Ja, den är 115 centimeter. Har vi så vi kan för helvete! Vilken jävla grej! Kungligt, Adrian! Så har vi vågsäck eller jättesäck? Nej, fan! Det är precis de här ögonblicken som vi sportfiskare lever för. Vilken gädda! 115 centimeter! Mac Rubber Love. Tack så jättemycket, Claes Claesson! Kom alla samtidigt nu. Ja, det kom ner, du är så lång. Nej, fan vad gött. Fan, det är inte ofta de där fastnar på kameran när man ska... Fan också, vad härligt. Det där var skönt. Ja, det är skönt som guide eller kapten också. Vi hade haft det tufft ett tag. Ja. Det här är Big Fish Place. Det var det... Jag såg när jag kom efter och bara öppnade käften bara. Såg det? Ja. Du såg hugget alltså. För du skrek innan det ens knappade. Innan den tog. Ja. Hämta hoven. Ja, det är bra. Fan vad skönt. Ja, vad gött. Vilka hjältar. Nu får Leach verkligen pull a rabbit out of a hat för att lyckas och hinna ifatt det här. De verkar ha landat på en ny spot dock. Och låt oss se om de kan skapa lite spotfiskemagi. Här är det fan hett alltså. Den ser hur fint ut som helst. Det här, vi måste få fisk här alltså. Ja! Yeah. Liten simma, eller? Han simmar emot mig. Behöver vi hål? Han bara simmar emot mig. Fan, på jävla lång lina. Ja. Han måste fan tatt på. Ja, han tog precis i brantkanten där efter. Nej. Det är gejtiga. Ja. Då bara smäller de, vet du. Då bara smäller de. Gejtiga. Brum. Bum, bum, bum. Yes. Ja. Den här är bättre. Den här är bättre. Tar du mitt spö? Ja, jag tar. Jag tar bara lägga. Nej, det var den inte. Den är bara stark. Ja, men den förbättringar ju. Den är förbättrad. Men satan vad starka de är alltså. Bara dra in sig. Fan! Det där är ju samma som du hade. Vad hade du? 87an innan va? Ja. Det är ju också. Fan, kan vi få några snabba nu? Lite bättre kondis på den här. Den var ju inte så... Det kan det vara. 80. Nej, den här är ju kort. 80 kanske. 78. Nej, jävlar, den här måste... Nej, 81. Starka små rökare. Fan vad starka de är. Ja, de är sjukt starka. Det är helt stört. Nu behöver vi typ en 110 fisk som avslutning. Det hade varit
Då känner jag att vi inte har gjort bort oss. Jag kan gärna ta den. Bara. Ja, men det är din tur att få. Det är bara att ta den. Vad ett hugg nu kan vara en mittfisk. Ja, det kan det. Men jag tror att din 115 kommer stå sig, Adrian. Den borde vara toppen i alla fall. Den är top notch. Men frågan om våra... Jag har svårt att tro att våra 101 och 99. Vad sa du? Våran 101 och 99 där, då, ja. Det måste man få ett par stycken av. Ja, att de har fått det? Ja. Ja, det tror jag då. Men du vet, en 115 fisk, den ja, sticker den iväg något helt och tror... Nej! Oh, nej! Fan också. Var det bra hugg? Ja, det var riktigt bra hugg. Åh, jag fick sånt bra mothugg också. Ändå lossnade. Jag såg att du var snabb på det. Ja. Ja, tråkigt. Jättetråkigt. Skrek jag ju fel sak också. Men vi har faktiskt 12 minuter på oss. Vilket skit alltså. Sånt jävla slackhugget. Det tog ju emot rejält i mothugget. Jag kör utåt också då. Ja, gör det. Nej, du kör inåt. Nej, jag kör utåt. Vilket skit alltså. Nu är det sista gäddan upp här då. Vilken grej det hade varit. 92 som minsta är bra. Ja, men den kan komma högre. Så. Konstigare nu då. På den sista. Där! Bra, bra. Nej, jag tror inte det är så jävla liten. Nej, alltså ingen chansning om det skulle vara en höjning. Det är plus kanske. Det är bra Jonas. Det är svårt att se på håll ibland. Ja, det kan vara är det 80 plus kanske. Ja. Det är ingen 90. Det är ingen höjning eller? Nej. Nej, jag måste vara 92 i så fall om jag ska göra. Leva upp. Ta Adrians bra att kasta med så länge, ja. Jonas. Körde du pullchad nu också? Ja. Superrätt. Och det är en långsmal jäkel alltså. Ja, det är en långsmal jäkel. Nej, det är bara 80, något över 80 ändå. Nu typ där. Ja, typ 84. Nej. Amen. Jag har fått några sådana idag. På Gamleby blir man glad. Ja. Adrian, jag lossar om du. Det är bättre att du kör med ditt spör. Det är ju rätt vev för dig. Ja. Får jag en fisk så kommer jag göra ett mothugg som ser ut som en Harry Potter. Alltså fiskar du åt andra hållet? Ja, han har ju höger vev där. Jag kör vänster. Det klankar på fint i alla fall va? Ja, det var ett riktigt bra hugg. Upp och börja fiska nu igen va? Ja, jag har fått över 20 nu i alla fall. Ja då. Det finns fortfarande chans att ta en 102. Du, biten är ju bara någon minut kvar. Jag måste ta en till 100 plus, vet du. Jag måste känna sig het, vet du. Nu är vi uppe på den här grundknölen, det grundaste partiet. Då får man veva på lite. Fastnar i skiten. Ja, jag känner det. Ja, det är oftast klassiskt. Man är räserspinn. Man har väl utnyttjat varje kast nu. Fick du gräs? Ja. Kommer precis upp på den nu, då ska jag kasta längs med då. Ska jag kan fiska på kanten där. Sista minuten, gubba. Är det en minut? Nej, förlåt. Två minuter. Två minuter. Vi kör en countdown på det, så. Inne med två snabba kastar. Det börjar lida mot sitt slut och humöret i avbåten är på topp. Men tappa inte fokus, grabbar. Glöm inte att betarna fortfarande är i vattnet. Nu jävlar! Oh, nu! Oj! Är han fin eller? Jag tar den. Nej, vi är men... Jo då, den är bättre. Jag tar den. Det kan inte vara möjligt att det skulle vara en höjning igen, va? Starta kameran. Jo, det tror jag fan. Starta kameran på den. Ett klick bara. Den är fan bra alltså. Oj, vänta. Ja, det är lugnt.
Ja, den är skitbra. Bra. Fantastiskt. Sista fisken. Hopp. Där är tävlingen slut. Nu måste vi snabba oss på. Ska jag ta den eller? Bra. Var det en du tog förut på 102? Sista minuten. Nej, det är samma jäden vi tog förut. Ja, den på 102 är det. Fram med tången. Tång. Det är samma jäda. Tror du samma det? Än. Ja, jo. Han har samma bult under också. Så. Kommer oss? Ja. Kan det vara möjligt? Jag är nästan... Ska jag hålla uppe då eller? Det är soft. Har du tagit igen? Ja. Doktor, jag är helt hundra på att det är samma jäda. Kolla, den är hundra. Är det verkligen det? Den är hundra. Ja, den är 101. Ja, men den är rätt där. Ja. Ja, det blir den ju. 101. Vänta. Ja. Vänta. Ta den. Ja. Ja, 101. Så kolla sista. Ja, den ja. Är där. Ja, 101. Bra. Samma fisk igen. Jag sa ju det på den här. Fan kan... Den magre. Det är helt galet. Adrian Lundberg. Herregud, lura samma gädda två gånger på en och samma dag. Vilken kille. Sista kastet! Så jävla typ idag. Ja, så jävla bra. Du är kung idag, Adrian. Ja, oj, oj. Två över metern. Tre över metern. Ja, men Adrian själv. Ja, ja. Ja, ja. Han är chefen idag. He's oj, the boss. Och jag är the guide. Ja, och det gjorde du jäkligt bra, Håkan. Ja, vi har haft en fantastiskt rolig dag. Vilken dag vi har haft. Vad roligt vi har haft. Mm. Fy fan, vad kul. Åh, jag känner hur det rinner av mig nu. Samma top. Som 115-en. McCrubber Flash, 20 grams skalle, svartsocker stinger. Lite böjd men... Fan vad hett! Och där var det äntligen över, den allra första kundkampen. Grabbarna samlar ihop sina prylar, lägger ner betesboxarna och startar motorerna på sina Finval 555. Finval 555 som du för övrigt kan hitta på upplevstore.se eller på Roxengatan 4 i Linköping. Väl inne vid rampen så trailar de snabbt upp båtarna och tar sig bort till butiken. Där vi nu ska ta en titt på slutresultatet och prisutdelningen. Vi har ett slutresultat. Och det slutresultatet är faktiskt jävligt imponerande. För lag nummer två fick ihop 399 cm och fyra fiskar över 80. Medan lag nummer ett, en fisk över 115 och ytterligare två fiskar på 101 cm. Så, without further ado, jag gratulerar Team Fransson och Company till första segern! Och självfallet, eftersom att ni ändå vanligtvis inte kan se det som ett pris att få fiska med en herre som Håkan Fransson. Med tanke på att, ja, ni har ju flax nog att känna det igen. Så ska ni få ytterligare ett pris. En liten upplevd pike. Kom hit till Fox. Och om du vill ha tillfälle att vara med i en av våra tävlingar, håll koll på våra sociala medier. Du kommer garanterat få chansen inom kort. Grattis. Sluta hålla upp den där spelen. What the case? Mästerligt. Säger jag så här. Nästa gång, om jag möter honom, då så ska vi inte vara... Exakt! Återigen,
Har du tittat, tusen tack för att du tog dig tid. Och snälla, ta dig extra 5 minuter och kolla igenom vår Facebook lite då och vårt Instagram. Du kan få chansen att vara med om det här. Varför inte? Det är skitkul att fiska med pros.